Nu är vi här. Nu är vi i grönskan, vi är i Vivas värld. Med Vivas värld så menar vi att detta är ett boende som skiljer ut sig från andra boenden. Du ska kunna bo här bekvämt, men det ska vara väldigt lätt att göra rätt. Väldigt lätt att leva hållbart. Vi vill också ta med hela liksom, helhetsperspektivet. Alltså livsmiljön. Alltså, hur känner jag när jag bor där? Jag vill bo där. Jag vill faktiskt socialisera med människorna som jag har runt omkring mig. Du kommer att gå ut till en väldigt fin natur som smälter in helt i omgivningen. Där vi också då har optimerat så att det finns nyttor för dig som naturen ger. Du kommer kunna gå in i ett växthus. Odla lite grönsaker som ni kanske har en matlagningskväll tillsammans där du får ta del av någon kock som lär dig att laga mat till exempel. Stå på vardagsrumsgolvet med en punkterad cykel i snöslasket kanske inte är så roligt, utan då har du möjligheten att göra det i en verkstad istället helt enkelt, som är utrustad och lämplig för det så att säga. Och utsiktsmässigt så är det fantastiska möjligheter. Du har staden för dina fötter. Med mossen ner till och sen ser du i princip hela staden.